Om vi kollar lite med experterna på Allsvenskan om hur BP står sig den här säsongen. BP är ju nykomlingar i Allsvenskan. Noah, du följde ju BP lite i somras och tidig höst för att titta på klubben. Vad har du mer ifrån från de minnena in i det här året med BP? Det var ju ett helt annat lag förutom spelaren som står precis vid sidan av just nu och försöker narra intervjun. Han är ju nästan den enda som är kvar. Så att, det är svårt att göra en bedömning av hur den övergången har gått från förra säsongen till den här. Men tittar man på det utifrån, liksom, så valet av ny tränare och spelarna som har kommit in, så känns det ju som att man har gått lite på samma linje. Man har försökt frångå tidigare misstag med att kanske ha en övertro på sina egna spelare och göra en väldigt professionellt informerad rekrytering i Pimenta, som har väldigt bra track record från Norge och facit av att utveckla spelare. Även jobbat med vissa spelare som har kommit in. Så att, jag har väl liksom inte lika lågt ställda förväntningar på BP som det verkar som att många andra har. I alla fall. Om du skulle göra en sån tippning, det är ju ganska, många vill ju inte tippa för att det är en ganska ful grej att göra, för man, det är svårt att veta ungefär. Men om du skulle tippa skikt i tabellen, var skulle du placera BP? Ja, skiktet kommer ju tillhöra det nedre, allt annat känns ju bara konstigt. Men jag tror inte att de är en av de mest akuta nedflyttningskandidaterna, det ser inte ut så utifrån i alla fall om jag gör en bedömning av de lagen där nere, utan tvärtom då, att ett av lagen som hamnar någon två placeringar över kval kanske. Tycker jag det ser ut som så här, det tipset jag har lämnat in. Det här med att man inte vågar tippa, det är ju lite konstigt också, lite fegt. Så farligt är det ju inte. Men vem tror du vinner Allsvenskan då? Det blir din professionella bedömning? Nej, det blir fortfarande Malmö FF. Det har väl pendlat lite under vinter och höst och vår. Det där. Inte om MFF är bäst eller inte, utan snarare vilka lag som skulle kunna hota dem. Men nu AIKs rustning såg ut att kunna bli en väldigt värdig utmanare under lång tid, men nu har så många spelare där gått sönder och försvunnit av olika anledningar att de känns lite för långt bak i sin process, så jag tror att MFF kommer sätta fart från början och ta hem det. Av vilken anledning kommer du besöka Grimsta 2018? Jag kommer att göra det när Bayram Arjeti leder skytteligan efter 5 gånger och jag kommer också att göra det när BP åter är i Europa, tror jag, efter ett tag in på den här säsongen, för att som Stockholmsklubb så är den lite väsensskild från de andra, och jobbar man med Stockholms fotboll så kan man lätt bli lite trött på de andra tre emellanåt. Så det blir kul att bevaka ett lag. Så i omgång 6 när de andra tre redan har spelat så kommer det till Grimsta? Jag lovar. Perfekt, välkommen.